vilken attraktion! Vilken attraktion, ja. Caballeros, adelante. Vamos, Don Pedro, en velocidad, ahí está, picado, la primera curva y pasa. Idag är vi på en medeltida marknad i Orihuela. Häng med oss! Hur låter en dromedar av dig? Oj, kör hårt gubben! Alltså jag är så nervös. Ja, jag följer med dig gubben. Håll i dig hårt bara. Tänk dig om du har åkt den här genom öknen, David. Va? Otroligt. Helt otroligt. Var det häftigt? Ja. Va? Vilken cooling du är. Ja. Men alltså vilken attraktion! Vilken attraktion, ja. Att man Börja kan... med en kamelritt. Ja. Det hade vi inte trott om dagen, eller hur? Nej. Jag trodde de skulle ha hovar. Ja, Det var ju typ... de har jättemjuka fossingar. Är det bra eller dåligt? Det är när de går i öknen, gubben. Så att de inte ska sjunka ner i sanden. Är du med? Men är det inte jättejobbigt för dem att gå? Nej, det tror jag inte. För jag menar, de får ju aldrig vatten. Ja, men de här, de klarar sig jättelänge utan vatten. Det är det som är den stora grejen med dem. Ja. Klappar honom lite på pucken. Nu åker vi in genom porten. Jag filmar när du åker in genom porten. På din kamel. Då ser man hur det är. Jag tycker om bilar. Det är lite säkrare när de är sådär. Eller? Tyckte om bilen? Så, okej. Vi tar lite kött och potatisbröd. För det fanns ju något chipsstånd där borta till efterrätt. Så låter inte det jättebra? Adelante. Vamos, Don Juan, vamos. Muy buen golpe, Don Juan. Vamos, Don Pedro. Vamos. Buen golpe. Andrés y será vencedor el que mayor número de anillas consiga. En esta primera vuelta solo haremos una pasada. Proceda a explicárselo a su Richard. En velocidad, ahí está, picado, la primera curva y pasa. Adelante. ¡Vamos! Y el color rojo. Y yo mismo lo sabía. Pero les deseo la mayor de las fortunas en vuestras vidas. Muchas gracias y despídanse de Orihuela. ¡Fuerte el aplauso!
Sí, caballeros, fuerza, honor y aparente. Suerte de ti. Suerte que tenéis. ¿Estáis bien? ¡Fuerte aplauso! Ahora, llega el momento de la sangre. Don Juan. ¡Hacia derecha! ¡Derecha! ¡Derecha! ¡Vamos! ¡Vamos a derecha! ¡Juan! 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 Juan, permítame su espada. Como por ejemplo esta. ¡Viva! ¡Viva! ¡Orihuela! ¡Viva! Parabienes a Don Juan y parabienes a la grada de color rojo. Vad tyckte du om turnéspelet då? Alltså jag tyckte det var så coolt och hur de liksom bara slogs och alltså det var Häftigt. jättecoolt och att man liksom gjorde det där i förr i tiden. Supercoolt. Ja. Patatas bravas och allting, och här fanns det plats att sitta och äta också. Det är verkligen bravas. Ja, jag såg det var bravas. Och det fanns kött. Ja, det Och finns. här Här äter vi. Här ser du. Här finns det allt. Och det finns bratwurst och grillad korv. Alltså nu fick vi in alltså typ en förrätt som är korv och, eller vad är det ens? Det är korv. Det är en huvudrätt. Huvudrätt med pommes. Och alltså jag har aldrig varit så stort fan av korv, men jag tänkte prova det nu. Du tänkte att farfar, tänkte du? Ja. Vad säger du? Det här är för dig, farfar. Ja. Det är för dig, farfar. Nej. Gör det bara, David. Gör det bara. Men jag kan skära mindre. Vill du ha mindre? Jag var jättegod. Klart den var god. Köttiga och goda. Varför sitter jag och matar dig liksom? Me viene con los pies llenos de tierra, mira. Ya ves, parqueo el cartón. Ser det här, David. Tillbaka till 2023 till Revesa. Hej då! Hej då!